Ibland är arbetslivet sjukt stressigt. För vissa av oss är Almedalsveckan ett exempel på när det kan vara som värst. Därför har TSO en aktivitet dit du kan komma och få verktyg och lära dig att bättre hantera stressen. Mindfulness är ett kraftfullt verktyg att hantera stress och behålla sitt lugn i stressiga situationer. Men det enda sättet att egentligen förstå vad mindfulness kan ge är att prova själv. Så det kommer vi att göra vid aktiviteten i Almedalen. Jag kommer också berätta om hur vi kan använda mindfulness på individnivå, på arbetsplatser och i större organisationer och i ledarskap. Och berätta lite grann om den hjärnforskning som finns omkring mindfulness och varför mindfulness fungerar. Självklart räcker det inte att lära sig medveten närvaro om man har alldeles för mycket på jobbet eller kanske rent utav en ohållbar arbetssituation. Men det kan vara ett verktyg tillsammans med en god arbetsmiljö. Välkommen att testa tillsammans med mig under Almedalsveckan.